God kväll och välkomna till Nattbio på TV3. Kvällens film Titanics undergång är från 1958 och det är inte svårt att gissa vad den handlar om. Katastrofen om den osänkbara oceanångaren Titanic har fascinerat ända sedan den inträffade, och det var den 14 april 1912. Det är alltså 81 år sedan. Men det var bara för några år sedan man plockade upp vrakbitar och öppnade den inför tv-kamerorna, bland annat i TV3. Kvällens film är i alla fall ett mycket ambitiöst försök att komma händelsen så nära in på livet som möjligt. Regissören Roy Baker har haft 200 skådespelare till sitt förfogande, bland annat stjärnan Kenneth Moore. Men han försvinner i mängden. Annars så kommer vi ihåg Kenneth Moore ifrån framförallt Forsyth-sagan i tv. Och även på Vift med Genevieve. Och så i doktornfilmerna med Dick Bogard. Men kvällens film har man lagt stor ansträngning på de tekniska detaljerna. Det är rätt fantastiskt egentligen att filmen är bara 37 minuter kortare än tragedins verkliga händelseförlopp. Lawrence Naismith spelar befälhavaren ombord och David McCallan och Kenneth Griffith spelar radiotelegrafisterna. Den ödesdigra natten så drunknade 1302 människor. 705 överlevde. Alltså här har ni Titanics undergång. Vi ses.